utflykt är väl det minsta man kan säga. Nu är jag utanför gränser där jag har varit någon gång tidigare, om man säger så. På väg från västra sidan av Sverige. Det känns som du ska vrida kameran lite så kanske. Okay. Från västra sidan av Sverige till östra sidan av Sverige och även lite norrut. Kanske ganska mycket norrut. Vi åker på när vi har lämnat E20. Vi åker på, vilken väg åker vi på? Jag vet inte, den som leder hemåt. Ja. Mm. Jo, men vi är på E20 är vi. Vi åker på E20, som sagt var, mot Gävle och så ändå längre norrut. Så att det här ska bli jättespännande. Vi ska åka hem till Carola och kolla hur hon bor. Jag har aldrig varit som sagt var så här långt norrut. Så varenda kilometer är lika spännande. Nu åker vi förbi ett stort Bauhaus. Mitt ute i ingenstans. Örebro heter det. Har ni hört talas om Örebro? Örebro heter det. Örebro. Ja. Det var det. Är det inget mer att... Nej, det är ingenting mer att säga. Du kan ju filma dig själv om du vill. Nej, det vill jag inte. Ska Carola köra? Kommer det gå undan? Nu blir det jobbigt. Nu blir det jobbigt. 35 mil har jag kopplat av nu vid ratten och nu är det... Okej, så jävla avkopplad som du hit. Jag har varit Det är jätteavkopplad. för att gäspa hela tiden då. Ja, jag var så avkopplad så jag gäspade. Lite för avkopplad. Ja, nu har vi 28 mil kvar. Det är 22,5 mil kvar. Sen blir det spännande att se var vi hamnar. Där har vi Dalälven. Då är vi hemma. Då är vi hemma. Då är vi på hemmamark. Min nya hemmamark, Dalälven. Det var trevligt tycker jag. Dalälven. Ja, här står man nu. Någonstans i Hälsingland. I ett skjul. Och här ska jag försöka reda upp lite grann så att... ja men vad fan, ni vet, nu ska jag ju sälja mitt hus och... Jag har bott i husbil från och till jättelänge och jag kommer fortsätta att bo i husbil. Men jag kommer ju bo i Hälsingland delvis också. Och jag har ju lite prylar jag måste ta hand om när jag flyttar. Och då sa Carola, du får kolla där ute i boa om det finns några utrymme. Innan jag kom in så fick jag ju börja plocka ut 100 grejer för att komma in i den här boa. Liksom se hur det ser ut här inne och jag ska ordna så att jag kan få plats med mina grejer. Ja, ni vet hur det kan vara liksom. Man har så jävla lätt för man bara ställer in grejerna och så låter man det stå det där. Och så är det väl här med, precis som på alla andra ställen. Jag vet inte riktigt hur jag ska få plats med mina grejer. Men nu har vi i alla fall kommit fram och jag har sovit gott och vi har ätit en god frukost och vi har varit och handlat. Vi ska grilla lite grann tänkte jag. Eller det var nog faktiskt Carola som kom med den idén att vi skulle grilla. Så vi ska grilla lite i eftermiddag. Här är jättefint väder. Här är 20-25 grader, jag vet inte. 22 grader kanske. Görvarmt, det är kortbyxor som gäller. Och så ska vi ta hand om ogräs. Så det ska jag göra om en stund. Men jag tänkte jag ska se om jag kunde få gjort lite plats här i alla fall. Så framöver så jag kan ta med mig lite grejer. Jag har ju saker som jag vill ha med mig hemifrån. Så nu ska jag jobba med det. Jag sitter och kollar på YouTube och vad heter det, statistik. Och jag ser här då att förra episoden jag la ut som heter Jag lägger av. Den ligger väldigt, väldigt högt i förhållande till mina tidigare episoder. 15 500 visningar på 7 dagar. Det jag vill säga egentligen bara ett superstort tack för allt intresse. Den sista filmen jag la ut igår för 12 timmar sedan. Eller i morse ska jag säga. För 12 timmar sedan. Den har 6600 visningar på 12 timmar. Också fantastiskt. Det är jättekul. Redan 100 kommentarer efter 12 timmar.
Helt otroligt. Nu har jag jobbat som fasen här idag. Klippt gräs och klippt häck och hållit på som fasen här. Och nej, det känns riktigt bra. Så imorgon kör vi vidare och jobbar med trädgården. Och nu ska jag ta en eyebrow. Men jag glömmer ju inte de här. De ska jag också ta. Och sen ska vi grilla som jag sa förut. Jag ska ta och grilla. Vad ska vi grilla för något? Vad var det vi skulle grilla, Carola? Hamburgare var det. Med bacon. Skål. Och här fanns ju en hel del trädgårdsredskap här i skjulet där jag var och städade. Jag hittade en hel del. Jag ser att jag blir väldigt mörk nu. Jo, jag hittade en jädra massa trädgårdsredskap i boden där, eller vad man ska säga, förrådet. Så det var jättekäckt. Så jag gick och hämtade en räfsa så jag skulle kunna ta hand om allt gräs och alla grenar och allting jag hade klippt. För Carola har på tomten är en trappa som går längs berget och så upp en bra bit ovanför här. Och den kunde man inte se, den trappan, så jag hade lite jobb med att göra rent den trappan. Och så tog jag krattan och så skulle jag kratta upp efter mig. Och precis när jag tog i den och satte den i backen så gick ju skaftet av. Så det var ju helt rötet. Så det var ju bara att gå och leta. Men jag hittade en ny kratta så att jag kunde fortsätta kratta. Imorgon funderar jag på att klippa en häck som är här, som växer som fasen. Och sen är det mera ogräs och sånt att ta hand om. Sen det finns en del att göra. Och har jag tur så kanske jag får ställa lite grejer här sen. Nu har jag gjort i ordning förrådet så nu är det mer än dubbelt så mycket yta där inne och ställa grejer än vad det var innan. Jag har fått upp en hel del på taket, alltså över bjälklaget i taket och lagt en del grejer och fixat och donat. Jag ska se imorgon om vi kan åka och köpa spik. Jag har hela mitt garage fullt med spik. Jag trodde aldrig jag skulle behöva gå och köpa spik. Men jag funderar på att åka och köpa lite typ 5-tum spik eller något och så ha som krokar och hänga upp grejer på. Imorgon. Eller vad tror du? Ja, absolut. Gå och köpa lite spik imorgon. Jaha. Ska du spika? Ja, jag trodde aldrig jag skulle behöva köpa spik. Men vi kanske behöver lite spik i ditt förråd och så, vad heter det? Då är det spikat. Titta vad som hamnade här. Små grejer, tapenade. Nu sitter jag här proppmätt och så slog det mig precis att fan, jag glömde ju filma när jag grillade. Det var helt borta. Men som tur var så filmade faktiskt Carola lite grann. Men det blev hamburgare och picklad rödlök och tomat och kebabsås och rucola och tomat och gurka och massa och bacon, grillad bacon och ost. Ja, det var jättegott, supergott, verkligen. Så nu har jag proppmätt. Så nu ska vi plocka ihop lite och så ska vi gå ut och promenera med hundarna, tänkte vi. Det blir liksom fortsättningen på, vad är klockan? Hon är 20:07. Kvällen då. Medans Harley och Alice ligger och latar sig nu i soffan och på golvet där, så ska vi åka till återvinningscentralen och slänga skräp. Och sen är det tillbaka hit. Och så funderar jag faktiskt på att klippa häcken. För den växer lite vilt. Och sen så ska jag fortsätta med förrådet och städa det, tänkte jag. Får vi se vad det blir för mat ikväll. Det blir nog säkert något gott. Grilla gjorde vi ju igår. Så det får bli något annat idag, tror jag. Det blir ju sushi bland annat. Ja, jädra. Det är riktigt, ja. Vad hette den appen? Too Good To Go. Finns det en app som heter. Och den har jag faktiskt hört talas om. Men jag har aldrig engagerat mig i den. Så jag vet inte riktigt vad det har varit. Men det är alltså olika matställen som man lanserar ut mat som blir kvar efter dagen, om man säger så. Eller ja, typ är det väl. Och då kan man åka dit och köpa det mycket billigare. Och då kollade Carola igår om det fanns något på Too Good To Go här. Och vad heter det? Finns en sushibar. Då hade de en, vad det nu var, hur många bitar vet jag inte. Det kostade 149 och nu sålde de den för 49. Det fanns en sån kvar. Så då norpar vi den. Så den ska vi ha idag. Sushi blir det. Men det blir säkert något mer också.
Nu är det Carola som filmar, så skyll inte med om kameran går lite så här. Men vad fan, jag ser ju ingenting. Du har ju vänt den där åt fel Alltså, håll. ja, okej. Så jag ser vad jag gör. Tack. Så, kolla. Nu har jag börjat klippa häcken här. Lite vinare i alla fall. Du är lite blyg. Nu har jag är inte blyg. Men det är ju rätt gott när man sitter i kalsongerna och fikar där på morgonen utan att folk kommer och tittar på Det vill du ju aldrig göra i alla fall. Ja. Det vill du ju aldrig göra i alla fall. Jo, det vill jag. Nej, inte sitta i kalsongerna. Nej, precis. Men sen när det växer upp och blir fint, då kanske jag vill sitta i kalsongerna. Ja, vi hoppas. Du får inte filma mig. Ja, nu har jag stängt av. Ja, nej, det har du inte alls. Jo, jag kan klippa bort det. Nej, det får inte. Kan jag få en puss? Ja, det kan du. Nu börjar det spöregna ute. Regnar det in på den? Ja, det är inget tak över den dörren. Vi hann inte färdigt. Nej, så är det. Nu blir det kaffe. Ostkaka. Ostkaka blir det också. Men älskling! Nu ska vi se, vad heter det? Too good to go heter det. Nu har vi varit på 2 ställen. Hämtat en låda på det ena, det var ett sushi-ställe. Sushi. Och så åkte vi till ett annat ställe, det var en thai-restaurang. De hade också too good to go låda. Och det var inte långt mellan de 2 ställena. Så vi körde inte omkring som fast med bilen för att hämta 2 matlådor. Utan det var alldeles i närheten av den andra lådan. Så nu ska vi kolla vad det är i de lådorna. Vi vet faktiskt inte. Så nu ska Carola få öppna den ena. Och sen den andra såklart. Varsågod. Det ser ju gott ut ju. Man pressar ner sushi där. Massa sushi. Ska vi se om det är sushi där. Nej, det var lite annat. Rårullar och något kyckling va? Det luktar gott. Det blir en perfekt middag sen. Och så ska vi ha 2 avokado också. Men nu har vi i och för sig köpt 2 så vi kanske inte behöver ta Men vi dem. kan spara dem där kanske. Ja. Vi får se. Har du anmält arbetsskada? Frågar Carola. Jag har fått världens tagg här. Den är säkert 1 centimeter rätt in i fingret. Vad är det sluta? Ska jag hämta en pizza? Där fick jag ut den. Ser ni det? Där är det. Jag hade inte tid att ta bort den för jag jobbar så med häcken här. Och hela häcken är full med sådana taggar. Det här var den sista jag hade kvar i fingret. Så nu har vi klippt, eller vad heter det? Jo, klippt med häcksaxen hela häcken. Jag har dratt det 1 kilometer upp på berget här också. Dratt. Är det ett ord? Dragit, släpat. Och så har vi ju varit och handlat mat. Och så har vi varit på Jem och fritid. Har ni hört? Nej. Hem. Jem och fix. Jem och fix var det. Har ni hört? Jem och fix. Jag hade sett någon sån affär förut. Men kanske finns på västkusten också. Jem och fix. Jag vet faktiskt inte. Vi skulle ha lite krokar och jag tänkte haft lite typ 5-tumspik som man kunde hänga lite grejer på och slå där inne i väggen på förrådet. Men det fanns ingenting som jag ville ha där. Jag ville inte ha en låda med 200 stycken 5-tumspik så att nej, vi får lösa det på ett annat sätt. Men vi köpte 2 krokar på Byggmax. De hade 6 parkeringar på Byggmax. Det tyckte jag var lite märkligt att man har 6 parkeringar på ett ställe som Byggmax. Ja, sånt reagerar jag på. Men en annan rolig grej idag. Eftersom vi är i Hälsingland. Ja, vi har varit på bolaget förresten. För jag ville ha en god bira. Och idag tänkte jag ska testa den här. Den är väl passande för dagen. Hälsingeöl. Hälsinge pilsner. Och den är på 5%. Och det är bryggmästaren Peter Orest står det här som ja, det är Hälsinge och bryggeri i alla fall som gör den. Bryggverket.com. Och det är en stor flarra, den är på 50 centiliter. Och så här fick jag ett ben att öppna den med. Vi ser hur Hälsingeöl ser ut. Det är en ljus öl.
Den här kan jag bryta av för den är på en halv liter. Så. Och så fick jag lite sådana crashiga jordnötter också till min öl. Den luktar väldigt gott. Den här luktar fräsch. Mm. Ja. Vill du smaka? Ja, men då filmar jag dig. Nej, det får du inte. Nej, då får du inte smaka. Då tar jag en flaska. Ge fan i flaskan. Ja, du får smaka, du får smaka. Nej, jag filmar ju ändå. Det gör du inte alls det. Sluta. Jag kan ta bort det. Ja, du får inte Jag får för eget bruk bara. Nej, det säger du bara. Ja, nej, jo, det gör jag kanske. Det där passar inte dig, den ölen tror jag, för den var bäst. Ja, fy fan vidrigt. Det- Vad tungt det var. Det var bäst. Det var ett... Den är god. Du får... Smaken är hemskt. Nej, det är den som är god. Först är det en god, Först en god fräsch smak och sen så byter den till en besk ton. Och då tar man någonting riktigt kryddigt i munnen också. Jordnötterna där, de är ju starka. Jag är helt genomsvett. Jag har inte varit och duschat. Jag ska göra det. Sen ska vi äta lite god... Först ska du göra en sån där limoncello-sprits. Inte efter du har duschat. Ja. Det köpte vi faktiskt på bolaget också. Limoncello. Limoncello. Vi ska göra lite limoncello sprits. Har ni druckit det någon gång? Men jag tar och filmar lite tror jag när vi gör limoncello sprits sen. Det blir nästan som en liten fredagsdrink. Så häng med nu. Älsk. Nej, men vad gör du? Då mina vänner, då var det dags att göra limoncello sprits. Ärligt talat så är ju det nästan som att göra en Aperol sprits. Det skiljer sig nog inte speciellt mycket. Sen så tycker jag att när det gäller både Aperol och limoncello så gör man lite efter smak. Men det finns ju rekommendation på hur mycket man kan ha av varje ingrediens. När det gäller limoncello så är det en del och prosecco 2 delar. Och så är det, jag ska säga, alltså enligt recept är det väl man har en del sodavatten också. Men jag tycker man ska laborera själv det. Kanske lite mer prosecco och lite mer sodavatten. Idag så har vi ju ganska stora glas. Så jag är inte säker på att det räcker med, vad blir det, 2, 3, 4 deciliter och is då. Då kommer vi liksom inte upp riktigt här för de här glasen är jättestora. Men vi provar det receptet så ser vi hur det blir. Och så kan man spetsa lite efteråt. Sugrör är att föredra också tycker jag. Som ni ser här nu så har jag gjort på ett vanligt recept för ganska stora glas. De här glasen är lite i största laget. Här är alltså 40 centiliter med is, men det rymmer ju inte upp glaset så mycket som man skulle vilja. Så egentligen så skulle man ju ta lite mer limoncello och lite mer prosecco och sodavatten. Men vi kör så här nu för det är rejäla drinkar där. Så, varsågod älskling. Du får det. Tack. Tack. Och spännande. Det var bra. Det var jättegott. Jag tänkte jag säger ingenting för jag vill höra vad du säger först. Det var jättegott var Det var det. jättegott. Perfekt blandning. Fräscht. Skål. Ja, det är... Vad fan är det för dag idag? Tisdag idag. Vi fortsätter att greja på här. Och när jag rotar här inne i förrådet nu så hittar jag ett par gamla skidor. Riktigt gamla skidor. Men det roliga med de här, och tunga är de, men det roliga med de här det var att det var stålkant på. Och de här stålkanterna
De är sektioner på 15 centimeter. Så har man liksom skruvat på bit för bit så här av stålkanter. Rätt märkliga grejer alltså. Det var inga långa stålkanter som man skruvar på utan små bitar. Är det någon som har pejling på hur gamla de här kan vara? Det hade varit jätteskoj att få reda på. Nu jäklar har vi varit och handlat här. Så det, hollandaisesås. Det är för imorgon. Vit sparris. Och idag så ska vi ha riktigt färsk Texas barbecue korv. Ja, ännu en dag börjar lida mot sitt slut och vi har grejat i trädgården ganska mycket. Jag har rensat massa sly här uppe och varit och slängt det uppe i skogen här och städat i förrådet, så det är gott om plats för mig att ställa lite grejer som jag får förvara här sen, så det är ju skitbra. Och så har vi varit och handlat korv, så nu ska vi grilla lite och ja, götta till det. Och så ska jag faktiskt ta en öl idag med, tänkte jag. Och det är en öl som passar rätt så bra in, i alla fall när man är på östra sidan av Sverige, tycker jag. Och den heter Höga Kusten. Höga Kustenöl. Det är kul för det är en öl som jag även idag som jag aldrig har druckit. Den är på 5,3%. I Höga Kusten möts två utsökta öltyper, lager och ale. När dessa två mognar tillsammans får Höga Kusten sin karaktäristiska maltiga smak, doft och fina skumkrona. En blandning helt enkelt, det blir spännande. Och det blir faktiskt en fin skumkrona på det. Ja. Jag tycker det luktar sprit, ja. Mums. Kan jag rekommendera. Höga Kusten. Den är inte alls lika bäst som igår. Men ändå bäst. Ja, inte så farligt. Tycker jag inte. Nej, mycket bättre. Det var det. Ja, tycker jag också. Skål. Lite på mig, älskling. Du, vad är det du vill säga? Det säger inte vad jag säger. Jag frågade, vi råkade hitta Carolas pass i en låda. Så jag sa ingenting heller. Utan jag kollade bara i passet tillsammans med Carola, så sa jag, med tanke på att vi ska ut och åka i Europa så småningom här nu ganska snart faktiskt, så kanske det är bra att ha ett pass som är giltigt. De kollar aldrig pass, sa hon. Ja, men jag vill gärna ha ett pass som är giltigt när jag åker i Europa, och jag vill gärna att du ska ha ett också. Vi kan kolla i det. Ja, det gjorde vi. Och det går ut nu om 3 månader, eller 4. Så det var ju rätt bra att vi kollade i det passet. Så nu ska vi åka till... nu ska vi åka till Hudiksvall. Där har vi bokat tid. Så nu ska Carola få ett nytt pass. Så, nu har vi kommit fram till karamellfabriken, eller butiken, jag kommer inte ihåg vad det heter. Karamellboden heter det till och med. Det blir lite skoj att se vad det är för någonting. Det luktar gott. Åh jäklar vad gott det luktar. Ja. Det är väldigt mycket sådana här hårda grejer.
Jag är inte sådär jättemycket godisgubbe. Vilka fina strutar som present. Ja. De påsarna såg roliga ut. Jädrar. Men det är inte sånt godis de gör här. Och det man gör, det är att plocka det man vill ha. Och sen så betalar man med Swish. Så det finns ingen kassa eller någonting här, utan de litar stint på alla som går in här. Det är din favorit. Hallon och lakritsbåt. Ja, tror de gör de här då? För då vill jag ha. Det står på baksidan. Jag har inga glasögon. Nej, härligt. Då går det inte. Karamellfabrik. Fagerströms karamellfabrik. Ja, det gör de väl där. Hudiksvall. Och här finns roliga grejer. Kolahjärta. Ja, jag ska kolla. Den här tyckte jag kolahjärtan såg ju goda ut i. Det är lite choklad. Där har sådana mint. De är också goda. Är det något du tycker om? Såna här hade farmor jämt. Sidenkuddar. Kungen av Danmark hade hon också. Det är sån här tantgodis. De här känner man ju igen. Violakrits. Hallonlakrits. De här är ju rätt goda alltså. Vad kostar en sån här påse? 3 för 100. Och det spelar ingen roll vad man väljer då. Okej, då tar vi 3 påsar. Du får välja en. Och så väljer jag 2. Det är väl rättvist, va? Här kan man se hur de gör de här långa. Det är som grännare när de gör polkagrisar. Fabriken, här gör de godiset. Häftigt. Nu ska jag se om jag kan välja lite godis här. Har du valt en påse nu? Ja. Du är så fin idag, älskling. Jo. Lakritsbåtar och hallonbåtar är ju jättegott, men kolabåtar var lika gott tycker jag. De var färska. De var så mjuka. Jäklar vad gott det var. Ja, nu är nere vid en hamn här i Hudiksvall. Jag känner inte till någonting när det gäller Hudiksvall, så jag vet inte vad det är för byggnader och grejer. De här timmerstockshusen som ligger i vattnet där ser jäkligt trevligt ut. Älskling, de har mjukglass här. Tycker du om det? Ja, det gör jag. Ja. Gillar inte du det? Nej, jag tycker inte om glass. Nej. Ni förstår det, va? Att det är inte så lätt när man är nykär och träffar varandra. Man har liksom inte riktigt koll på alltihopa. Och hon gillar inte glass och jag älskar glass. Här är jättemysigt. Jag ramlar inte i vattnet. Nej, jag ska inte ramla i vattnet. Ramla inte i vattnet. Här var det lite ett fint torg, tycker jag. Ska vi se om vi hittar någonting. Jag vet inte om något jättemastigt. Fan vad roligt det här var. Inte nog med att vi hamnade i glada Hudik och personalen var hur snurrig som helst. Men det spelar ingen. Och jag har faktiskt lovat att jag skulle köra idag. Och så var det en bar här, så jag gick och tog en bira. Så du får gå hem. Och det hade jag ju glömt av vad jag ska köra, så nu får jag gå hem. Men jag fick frostat glas, kolla det är alldeles frostigt på. Och här sitter vi hur gott som helst. Det är vatten här, det är gamla hus och jättetrevligt. Nu ska vi käka lite. Och ja. Jag har beställt, jag vill ju ha en halv special. Men hon fattar inte vad jag menar när jag frågar efter en halv special. Så då sa hon, vi har tunnbrödsrulle. Tunnbrödsrulle. Ja. Och då är det nog en korv där i. Och potatismos, jag vet inte. Med majonnäsgurka kallar de det. Det heter ju gurkmajonnäs, det vet vi ju alla som bor på västkusten. Eller hur, älskling? Ja, gud ja. Gurkmajonnäs. Ja, gud ja. Majonnäsgurka. Majonnäsgurka, här vänder de på allting. Glada Hudik. Heter det salladsräka? Salladsräkor, ja. Räksallad. Skål på er.
Eller på så här. I en tunnbrödsrulle. Ja, det blir faktiskt premiär för mig där. Ja. Har du bott under en sten, säger jag. Det är väl fan inte alla som tar sig ända hit upp och äter tunnbrödsrulle. Någon gång ska det vara den första.